Yes, och jag tänkte börja faktiskt och berätta lite om best practice i backupen. För att när vi ser idag på vår försäljning och det vill säga vad vi fakturerar ut, det som ökar absolut mest i systemet så är det backup. Den kurvan går i princip så här. Den har legat relativt lågt under perioden, men efter de här fixed pricing-dealarna. Och framför allt, vi får väl tacka CryptoWall och CryptoLocker och Locky de här, för det har gjort att folk säger att backups är nog någonting jag behöver. Har man råkat ut för sin första serverkrasch där USB-disken också blev låst eller där NASen blev krypterad eller någonting, så blir det helt plötsligt mer intressant att säga att okej, what does it take för att jag ska kunna få tillbaka mina prylar på ett vettigt sätt? Så att jag tror det är en exponentiell så att säga, tillväxt just nu i just backup-delen. Men med backupen så kommer ju då mycket frågeställningar. Och det handlar lite om att göra rätt första gången. För har man gjort fel i grunden så står man där och kanske inte har den data man har tänkt sig ha när man ska göra en restore. Som sagt, best practice i Max Backup och Managed Online Backup, det är ju till 98% samma funktionalitet. Vad behöver vi då för att göra en fullständig restore? Eller om vi säger en full backup? Ja, i princip så säger vi ta backup på hela diskarna. Även om man kör system state. Och vi ska berätta sen varför, vad system state egentligen tar. Många tror att system state var bra, det kommer ju återställa hela min maskin. Nej, system state är det som Microsoft kallar system state. Det innebär inte programfoldrarna och så vidare. Utan det är i princip normalt sett de grejer som inte går att nå via filstrukturen. System state behöver vi för att kunna göra en full restore av en server. Det är jättekul att vi har möjligheten att göra restore av kanske våra dokument och vår Exchange-databas eller någonting, men ska vi nu kunna återställa den här servern till något vettigt så ska vi kryssa i system state. Plugins. Och det här är också en fråga som jag ibland får av kunder och säger, ja men jag har backat upp Exchange-databasen. Den ligger i C-kolon någonting och jag kör en backup på den. Kan jag restore på den? Absolut, du kan restore på den. Kan du starta upp den sen? Ja, det vet man inte. Utan har vi Exchange, SQL, SharePoint, Hyper-V och de här, så bör man inte backa upp dem via fil-backupperna, för det är inte som ett okej enligt Microsoft, och de ska backas upp genom de olika VSS:erna och pluginerna, för då får man en ordentlig backup-kopia på de olika modulerna. Vad är då system state? System state är ju i princip som Microsoft, det är bootfiler, systemfiler, mestadels då dolda systemfiler, Windows File Protection, filer, det vill säga saker som vi normalt inte ser. Active Directory på en domänkontrollant, systemvolymen på en domänkontroller, certifikat, klusterdatabaser, registry performance counterinställningar, komponent serviceklasser och registry och så vidare. Så system state behövs definitivt för att kunna återställa egentligen både en workstation och en filserver. Men framför allt, som folk då vanligtvis missförstår, så är system state ingen av de här övriga dokumentfoldrarna på maskinen. Om man då pratar om istället, om vi sa att vi ska backa upp hela C- och D-disken eller vad vi nu vill göra för någonting. Behöver vi verkligen backa upp allt? Ja, det finns ju vissa saker vi inte behöver backa upp. Jag menar, page-filen, alltså swap-filen, hibernation-filer. Jag menar, swap-filer är lika mycket som minnet. Det kan bli liksom 5, 6 gig, 15, 60, 30 gig som ligger i en swap-fil. Behöver den backas upp varje natt? Nej. Den skapas ju på nytt och den ändras hela tiden. Den kommer bara ligga och ta massa data som ska skickas upp till backup-servern. Vi har alla till exempel Exchange-databaserna. Vi ska, om jag backar upp med pluginen så ska vi naturligtvis inte backa upp själva filerna också. Det är klart man kan välja att backa upp typ loggfiler och sådana här saker, men inte själva information store-filen, utan det finns ju en speciell VSS-plugin för. Och allt det här hör ju sagt ihop med hur Microsoft ser att man ska backa upp grejer. Det är de som styr. Jag menar, Max Backupen plockar ju egentligen bara genom de verktyg som Microsoft ger en för att kunna backa upp prylarna.
Så allting kräver ju att man har fungerande VSS:er på servern eller på workstation för att det här ska fungera. SQL-databaserna behöver man heller naturligtvis inte då backa upp dubbelt om man nu backar dem redan från sina pluginer. Däremot kan man ju då naturligtvis backa upp loggar beroende på hur man jobbar med SQL. En del SQL-strukturer bygger ju på såna här loggar som tas som då inte skjuts med i Microsofts SQL-backupper. Hyper-V, när man backar nu en Hyper-V-maskin och så CD-kolon eller vad man nu har, så kan vi då passa på att säga att nej, vi ska ju inte ta med själva VODX-filerna i det här, för att de kommer ju sen via de riktiga pluginen istället. Seeding backup. Vad är det för någonting? Det är en funktion som finns i både Max Backup och Managed Online Backup. Jag vet inte hur många av er som har kunder med taskiga länkar. Men jag ser ju det många, ju längre ut från Stockholm du kommer eller så, så är det många som sitter på ADSL. Ganska taskiga, framförallt uplink, kanske en halv megabit, en megabit. Och så säger vi, ja, den här kunden har fyra servrar, de är på 500 gig vardera. Nu ska vi göra första körningen. Och Max Backup säger att ja, det här kommer ta 26 dygn att få upp på den här länken just nu. Då har man möjlighet att göra vad man kallar seeding backup. Och seeding backup i princip att man tar en backup på servern till en USB-disk eller NAS eller vad man nu tar med sig ut till kunden. Kör den där. När man då är klar med det här så tar man disken till kontoret eller hem eller vad man nu sitter på, en hyggligt fet lina, och så laddar man upp grejerna därifrån. Därför att även om man komprimerar väldigt hårt i backup-systemet här så kan man ju inte ta bort data, utan det måste upp en gång. Sen handlar det om hur mycket data behöver vi skicka i nästa generation, men första mängden ska upp. Så det här kan vara en väldigt enkelt sätt att komma igång med det här. Jag har hjälpt lite kunder att titta till deras installationer och hållit lite koll på dem. En del har som sagt, börjar de ligga på 20-30 dagar så har man ju ingen vettig, du har ingen backup klar först, det har gått 30 dagar. Vilket kanske inte är någon bra lösning. Så om man måste köra seeding så är man igång och kan börja ta backupper sen. I det här fallet så går man enkelt in under preferences och säger åt systemet att enable on seeding, skicka den till disk, den här, jag har pluggat in den till maskinen. Tryck på enable seeding och kör backuppen, så kommer all data du behöver att hamna på den här disken. Ja. Jag har hittills inte sprungit på en enda kund som har använt sig av den här DHL-tjänsten som skickar ut en disk och skickar den tillbaka. Men jag misstänker att i andra länder så finns det säkert behov av det där man sitter, man inte har snabbare än ADSL överhuvudtaget. Jag tror när jag pratar runt med de flesta av mina kunder så sitter de flesta som är i IT-branschen sitter på en fiberlina av något slag eller en VDS eller någonting, så att det brukar sällan vara ett problem. Det kan ju finnas naturligtvis, men som sagt, på de 5 år vi har jobbat med backupen där så har jag inte fått en enda fråga på det. Normalt sett i seeding backupen så gör man så att man stänger av den schemalagda backupen sen tills man har laddat upp sina filer. Annars kommer den börja försöka ladda upp grejerna igen. Så att jag tror till och med det är som så idag, i senaste versionerna, så får man inte ens möjligheten att köra nya backupper förrän man har laddat upp sin första. Och det här gör man då med att en fil som heter Server Tool. Så i princip så skickar man bara, man startar den här Server Toolen på sin dator på jobbet och pekar på den här disken man har fått och säger ladda upp den här. Informationen där på som den har genererat, det är i princip allting den behöver. Den har alla, i princip så har den alla data i den här filen som vi har genererat, eller det är inte en fil till och med, det är ett helt paket med grejer som den skapar, ungefär identisk spegelkopia på den mängd grejer som ska ligga på servern eller backup-servern. Har man nu en äldre revision installerad så kan man då behöva gå in och aktivera backupen igen, men
jag tror den senaste versionen, så får man nu upp som säger en ikon, så att nu har vi har tagit emot en backup, det är färdigt att köra på schema igen. Backup-scheman. Det här är ju någonting som man behöver gå in och ställa in i systemet. Vilka dagar ska vi köra backup? Vilka tidpunkter ska vi köra backup? Vilka plugins ska vi ha i schemat? Jag menar, det löser in alla plugins i samma schemakörning och säger att jag vill ta files and folders, system state och exchange, kör dem ikväll klockan 23. Medan andra kunder säger att vi kör files and folders varje dag, men jag kör exchange var tredje dag eller system state var tredje dag eller vad man nu vill göra. Normalt så är det här sällan ett problem om man inte sitter på extremt dåliga länkar. Därför att det tar väldigt lite tid att få upp de här grejerna generellt sett. Jag vet inte hur det ser ut för era kunder. Vad är mängden olika? Vad sitter de på? ADSL, fiber? Är det hejspritt eller är det mycket fiber idag hos kunderna? Blandat. Är det några kunder som har problem eller som säger nej till online backupper på grund av att de sitter på dåliga länkar? Eller? Det är väl tvärtom nästan, att man råder dem kanske att... Eller ja, om de har så pass illa att de knappt kommer upp i 2 megabit ner så... Ja, då är det inte hållbart att försöka ladda upp herrans massa bilder och dokument. Nej, och det är ju frågan vad man ska backa upp för grejer också naturligtvis. Men med seedingen så kommer man oerhört långt. Jag är beredd på att säga att de som har kört just Max Backup-systemen sen upptäcker att det är ofta så, även om du har taskiga länkar så ligger det inte mer än en timme på natten som körs ändå. När man väl är igång i systemet, om man nu inte har 8 Hyper-V-kärror som står och kör och man ska trycka upp över samma ADSL, men den kund som har 8 stycken Hyper-V-hostar har förmodligen inte en ADSL heller. Men det finns, jag vet det. Då finns det andra lösningar på det också. Det finns möjlighet att köra multipla backup-scheman. Alltså det kommer alltid finnas någon kund som säger att vi har ett ordersystem, vår SQL-databas, den måste backas 6 gånger om dagen eller 3 gånger om dagen eller någonting. Fine. Generella regelverket från Harald och hans grabbar är en gång om dagen är det normala vad ni bör köra. Men tappa inga kunder, så säger någon att jag behöver det här. Ja, men så länge inte någon går in och säger att jag kommer köra 16 backups på alla plugins, på alla servrar, whatever, hela tiden. Så är det inte problem att säga att kör på. Vill de ha 6 gånger om dagen på ordersystemet, ja men ge dem 6 gånger om dagen på ordersystemet. Och så tar ni files and folders på natten och exchangen på natten eller någonting. Men man kan i princip ha hur många backup-scheman som helst. Man kan skräddarsy de här. Och de ser ut så här. Nu har vi bara ett här, men annars får man upp en lista med backup-scheman. Vad heter det här specifika backup-scheman? Dagar, plugins, tidpunkter. Pre- och post-backup-skript, om man nu behöver det. Det blir mer och mer sällan att folk behöver göra en massa specialskript, för att mycket går ju idag via Microsofts VSS, vilket gör att vi kan backa öppna filer. Archiving. Archiving är avstängd som standard, men man får välja att slå på den. Och vad är då archiving? Det är nämligen så att i den inbyggda maximum management så har vi 28 dagars retention policy. Vi ser att 28 dagar, därefter börjar den liksom plocka i bakändan av grejerna. Så att du kan välja vilken dag du vill de senaste 28 dagarna. I externa max backup så har man 60 dagar retention policy. Det vill säga att den börjar fasa ut grejerna. Archiving innebär att du kan köra specifika backup-körningar och säga att den här sätter en flagga på. Den här får inte rensas ut. Och det normala är att man kör de här månadsvis. Man sätter första dagen i månaden eller sista dagen i månaden eller mitt i månaden och säger att gör en archiving, spara den här till all framtid. Tills någon tycker att det är värt att rensa ut dem. Det kanske finns kunder där ute som upptäcker att bokföringen, klassiskt där, det saknas filer, föregående bokslut. Vad gjorde vi av dem någonstans? De har vi tagit bort. Man behöver dem inte för ett år senare och då hittar ingen dem. Men då har man minst en möjlighet att gå in då, kanske inte exakt den dagen för ett år sedan, men man kan till viss månad i alla fall för ett år sedan. Um,
som sagt, vilken dag i månaden, vilka månader ska man köra det? Vilka plugins ska man köra archiving på? Behöver man köra archiving på system state? Nej, förmodligen inte. Behöver vi återställa en server till hur den såg ut för ett år sedan? Nej. Men kanske files och folders, exchange eller SQL-databaser eller någonting. Archivingen ser ju liknande ut som de vanliga backup-schemorna. Det vill säga att vi kallar ett archiving name, vilken tidpunkt, datasource, vilka månader, vilka dagar den ska köras. Här har vi också möjlighet, som sagt, den officiella policyn är att köra det en gång per månad. Det är vad som är default ingår i produkten. Men det kommer alltid finnas någon kund som säger nej, vi måste ha 3 gånger i månaden eller 4 gånger i månaden. Men fine, gör det. Men gör det inte på alla maskiner, på alla ställen. Så vi fyller upp systemet liksom med 10 års data av x antal gånger per månad. Och ja, det finns folk som missbrukar som lägger in typ varje dag vill ha en archiving snapshot och såna här grejer. Men man har en möjlighet i archivingen att göra en cleanup. Och det handlar ju mycket om att någonstans i framtiden kommer någon säga oops, shit, vi har backat upp oerhört mycket data. Om någon råkar ta liksom 2 terabyte i en archiving snapshot någon gång i början och så kommer de på att det här är för mycket, det ska vi inte ha. Eller här finns data som vi inte vill ska finnas tillgängliga någonstans. Så har man möjlighet att gå in i cleanupen, tala om vilka backupjobb man ska radera från den här archiving-sidorna. De som då ligger på fixed pricing, prislistan på backup, spelar egentligen ingen roll prismässigt om de så att säga, har kvar en jättestora backupjobb där i. Men ligger man per gig pricing så kanske man vill rensa ut om det har hamnat upp några grejer som inte borde finnas där. Local Speed Vault. När vi pratar om de här framförallt som har dåliga länkar, och vi pratar om säger, 2 megabit ner. Sitter jag och kör på några stora servrar och konstaterar att 2 megabit, även en del har ju 1 megabit upp med åtminstone 12 eller 15 ner. De kanske kan återställa en server relativt fort, men sitter man med sin 2 megabit ner så kommer det ta väldigt lång tid att återställa grejerna. Och då är det så att i backup-produkten här så har man en funktion som heter Local Speed Vault, och det är en hybrid backup-lösning. Det innebär att man får en lokal disk-to-disk backup. Så alla backuper körs mot en lokal NAS eller share eller SAN eller en USB-disk eller vad man nu brukar ha för någonting. En extra disk i servern kanske. Det intressanta med den här är att backuperna går ju i princip då så fort som du skulle köra något annat backup-system som tankar till disk. Och så fort länken över fysiska Ethernet-kabel egentligen orkar med och NASen kanske hinner skriva. Då är det också så här att folk brukar fråga, men måste jag ha en superhäftig NAS eller SAN till det här eller raidade grejer? Nej, det här är en cache-kopia av vad som finns i molnet. Vilket gör att dyker den här disken som du har som Local Speed Vault så spelar det ingen större roll. Den kommer synkas ner om du ersätter den med någonting nytt sen igen. Så det kan vara en billig hemma-NAS från Synology eller från QNAP eller någonting som står där. Den har bara en uppgift i livet att vara cache och mellanting. Fråga. Yes. Finns det något sätt att få lite bättre kontroll på vad som finns på den disken? Alltså, du står ju bara om den är up to date eller inte. Det står ju ingenting annat. Ja, du, precis. Det mesta av det där är ju krypterade CAB-filer och slices som man dessutom inte ens kan peta i. För det är egentligen bara en spegelkopia av så som det ser ut uppe på backup-servern eller storage-noden som det heter. Jag vet inte vad man... Den säger ju egentligen, precis som du säger, den säger 90% synchronized, vilket innebär att du har pluggat in den och den håller på att jobba och synkar upp sig. Eller så står det åt andra hållet att local storage är 100% synchronized, men remote storage är 90%, det vill säga att den väntar fortfarande på att skicka upp data. Men om man i något fall skulle vilja skifta diskar där också så är det ju... Det är en folder. Den folder som heter som maskinnamnet gör, beroende på produkten i vissa fall. I Maximum Management så får den ett sånt här långt namn som den har blivit tilldelad. I Max Backup så får den det du har döpt den till. Och den foldern kan du bara ta ut från den här och flytta till en annan NAS eller till en annan share eller något sånt där. Okay. Så den bryr sig inte. Om du inte flyttar den, bygger den upp en ny då? Ja. Okay. Så om du pekar ett nytt ställe för Local Speed Vault så kommer den säga 0% synchronized. Och sen står den och tuggar i 2 dagar. Med att synka upp de här grejerna. För det är liksom lågprioriterat ur den synvinkeln att försöka ta ner, utan det ska göra det
som de behöver. Men det innebär ju också att Local Speed Vaulten kommer att plocka data i första hand när du gör restores från den lokala disken. Och om den inte är tillgänglig, i typ det saknas data på den eller den är trasig eller någonting, ja, då går den ut över nätet och hämtar den. Så den här kunden som har en 2 megabitare, han har ju då förhoppningsvis möjlighet att göra en system state och restore och en full systemåterställning på 10-20 minuter trots att han har 2 megabitar. Problemet är att han får ha en extra disk någonstans, eller en NAS eller en share, eller peka ut någonting som man kan köra emot. Men det gör ju att det blir fungerande från kunderna, och så har man liksom typ som försäkringen att det ligger i molnet. Och de som kör Local Speed Vault har ju väldigt sällan, det är ju relativt sällan vi ser en total krasch på maskinerna idag. Det händer, jag vet inte hur många som har varit med om en total systemkrasch senaste året, men är det någon som har? Det tillhör definitivt ovanligheterna. Om jag säger så här, locking framför allt nu det senaste, det har väl varit en som har kört hårt och folk säger whoops. Allt som hette Excel, PowerPoint, Word, textfiler är numera krypterat. Jag behöver återställa de prylarna. Men det finns som sagt, det är alltid någon kund där ute som inte kör RAID-diskar eller kör RAID-diskar och har missat att flera diskar i RAID har gått sönder och sen smäller det. Eller man har blixtnedslag, översvämningar, brand, allting som tar ut de lokala prylarna. Jag vet inte hur det ser ut där generellt för kunderna. Kör alla några typer av off-site backup idag? Eller har ni fortfarande kunder som kör bara disk-to-disk-lösningar? Eller? Men det finns någon kvar som tycker att det är helt okej att ha en USB-disk? Eller? Det är nya kunder som kommer där. Ja. Då kör de bara på lokala diskar eller Precis. Jag ska ge ett tips med den här Local Speed Vaulten sen. Därför pekar man ut den på NAS. En vanlig systemkrasch är ju jättebra, för då har vi ju alltid NASen kvar om den dör. Men får vi just en Locky eller en Crypto Wall så har de en tendens till att de mappar upp, letar alla enheter på nätet. IP-nummer, de provar alla IP-adresser på hela nätet. Hittar de att loginen passar på något ställe, så går de in och krypterar den. Så om du har en NAS som du kör Local Speed Vault mot och den har samma login, att domänadmin har rättigheter till den här ytan som du kör dina backups till, då smäller det. Då är den krypterad på direkten. Och det är ju samma sak de som sitter och som du säger, kopierar till en till disk eller kopierar till en USB-disk eller kopierar till en NAS, någon backup. Finns det en mappad share till den här NASen, så är den garanterat krypterad också. Så i det här fallet så brukar vi säga att kör du mot en NAS, lägg upp någonting som inte är kopplat till domänadmin. Utan ha ett speciellt konto som bara Local Speed Vaulten kör mot. För du vet att kryptolocken förhoppningsvis inte har lyckats dekryptera max-backupen och hitta kontouppgifter, utan den har bara gått ut och sett att hittar jag inte någon login på den här NASen, så kan jag inte förstöra den. Det här är ju grundtesen med Local Speed Vaulten. Vi har alltså så fort du orkar mot disken, så fort du orkar mot molnet, och sen kommer systemet försöka synka upp det här sinsemellan så att vi alltid har båda är synchronized. Men som du säger, jag kommer precis slaga på Local Speed Vault och så tar ett bra tag innan det står 100% synchronized, och kör jag en backup så kommer vi också se att det står 100% synchronized på Local Speed Vault, men det står kanske 80-90, 95-97% på remote storage, för det kommer att tryckas upp i princip den takt som länken tar. I vårt fall när jag kör på kontoret så blir det båda två ungefär lika snabbt. Vi sitter på en 100 megabitare och i vårt fall så är servrarnas diskar den svaga punkten. Vi hinner inte processa datan så fort som vi hinner skicka iväg den. Men sitter man på långsamma länkar så ser man direkt hur skillnaden är. Vem är då behov av att köra Local Speed Vault-funktionen? Så nu hugger jag till 200 gig, men jag menar, allt är beroende på vad har man för, hur många servrar har man, hur taskiga linor har man. Men börjar man få lite större servrar, så är det intressant för många kunder att börja köra på en Local Speed Vault-funktion. Om inte annat för att restoren ska gå fort. Har man 2-3 terabyte på sin maskin och sitter på en 100 megabitare, så tar det ändå ett bra tag att göra en återställning. Nu jobbar ju
Max-backupen alltid med att de återställer ju inte filerna, hela filen om det inte behövs. Den jobbar ju alltid med att säga att okej, det är den delen i filen som är förändrad. Bra, då återställer jag. Då plockar jag filen från disken, de 98% som såg ut som var tidigare. Samtidigt så patchar jag in de delar som finns i molnet eller min local speed vault. Men det händer ju som sagt, jag menar, har man ett total systemstopp så har man ju möjligheter att göra någonting därifrån. Tittar vi på lite möjlighet att ställa övriga preferences i backupen, så har vi en performance limiter, och det är också de här, de som sitter på en 1 megabit uplink kanske inte vill dunka och fylla sin 1 megabitare under dagtid. Och då kan man gå in under preferences och säga att jag vill sätta 256k på dagtid, resten av dygnet så tar du vad du får, lördag, söndag, kör den bandbredd du får, men damma inte på hela veckan på varje vardag med fullt. Backup filters, det här kanske inte spelar någon större roll på servrar, där kanske man vill upp allting, men när vi kommer in på workstations och folk inte vill att de ska sitta hemma eller på någon 3G-länk eller något sånt där och lägga upp deras hemvideofilmer och såna här grejer, så finns det en inställning för att man kan ju säga att typ AV-filer, MP4, FLV, skicka inte upp de grejerna, det finns ingen anledning att dra upp dem till backuppen. Om man inte nu känner att man vill ha det naturligtvis, men jag tror de flesta kunder tycker att det inte är så jättespännande att ligga och tanka upp ett antal, många hundra gig över sin mobila bredband eller någonting. Proxyinställningarna. Det finns möjlighet att ställa för de som har proxy. Det är relativt sällsynt här ute, måste jag säga, att vi hittar företag som kör proxys. Men det finns. Jag vet att Atea-gänget här har lite olika kunder som kör proxys både på ena och andra ställen. Men annars tror jag att det är relativt sällsynt idag. Jag vet inte, vad säger ni? Är det, kommer det i kontakt med någon kund som kör proxy? Det brukar vara de här bolagen som har styrs Tyskland eller England eller något sånt här, som tycker att absolut, det ska vara detaljstyrt. Varje port ska vara spesad i detalj eller något sånt där. När det gäller exchange så har man egentligen ett önskemål när man kör backupen. Man ska stänga av circular logging. Det är för att man ska kunna få med sig rätt grejer ut. Det brukar stå i grunddokumentationen. Det finns ett, jag behöver inte memorera det här, men det finns ett client tool som ligger på maskinerna redan. Så man kan köra client tool och så VSS exchange check för att göra en pre-flight check på exchange VSS och se att allting ser ut att vara okej. Så att innan man påbörjar en backup som kanske tar 3 dygn och sen visar det sig att när det har gått 3 dygn så var det ett problem. Så det här är ett sätt att pre-testa grejerna. Se så att VSS:erna fungerar, se att alla funktioner aktiveras och så vidare. Det finns något som är individual mail restore och individual mailbox restore. Idag ser jag beredd på att säga att många kunder tycker att det är en skitbra idé. Där ska vi verkligen in och rodda och köra och ta ut de här enstaka mailen. Men jag brukar säga att de flesta gånger när kunden har raderat ett mail eller en mailbox så finns ju grejerna redan i Outlook. En kund kan gå in och säga att ja, trots att jag deletat och raderat dem överallt så kan man plocka bort dem. Outlook sparar dem eller Exchange sparar dem typ i 20-30 dagar eller något sånt där. Så det går alltid att backa tillbaka dem, så man behöver sällan hålla på och rodda in i backupen. Och samma sak inne i Exchange, att tar du bort en mailbox, den ligger där typ 20-30 dagar till någon kör en flash på systemet innan den är totalt unrecoverable. Om man nu säger att man vill göra restores i Exchange med Max, och så finns det egentligen bara ett sätt att göra det om man nu vill plocka enskilda mejl. Ja, men det ena, det officiella, är Microsofts officiella sätt, som är att ta ut den här, mounta upp den, plocka ut de grejer jag vill ha och skicka in i den nya information storen. Alternativet så får man jobba med MAPI och en Outlook, men då måste man ha en Outlook-klient installerad på Exchange-servern. Och då kan man alltså plocka ut grejer och så skickar man tillbaka dem in bakvägen i Exchange. Och det finns stöd för det här i Max Backup och Managed Online Backup. Men bara man då har en Outlook i. Men jag brukar säga att det är ofta enklare att försöka leta i Exchange-manualen eller googla hur man återställer prylarna om de bara varit borta några timmar. För att hålla på och rodda med Exchange Restores är någonting man gör i sådär sista hand om man
man har blåst alla andra grejer. SQL. Microsoft SQL som är de flesta kommer komma i kontakt med. Så brukar man ju säga att antingen så sätter man Microsoft SQL i simple mode, vilket gör att den trunkerar sina loggfiler i samband med att man tar backupperna. Och allting blir mycket lättare att köra backup på. Kör man alla andra modes, då måste man läsa igenom Microsoft-dokumentationen och se vilka loggfiler ska jag plocka med också så att jag inte missar någonting. För att de övriga Microsoft SQL-moden, som heter full mode, jag kommer inte ihåg vad de heter, de bygger på att de bygger ihop massa loggfiler med typ så här ser databasen ut idag, men det här är förändringsdatan. Och backar man inte förändringsdatan, ja, då har man ingenting när det smäller där. Då kanske man saknar en vecka, trots att man har backat det varje dag. Det finns en inbyggd MySQL-backup och den jobbar ju via TCP, så att man måste ha inloggning till MySQL. Så man ska ha vilken port IP-nummer den sitter på samt vad jag ska logga in med. Och då får man, när man loggar in där, så får man tillgång till databasen och kan dra ut dem. Så i princip vad systemet gör är att den går in och säger en SQL-dump, typ ge mig all data från de här databaserna. Med den fördelen att man får datan exakt som den ser ut just nu. Samma sak med Oracle. Det är också man ska gå in och ange då port, login detaljer, vilka databaser det gäller, så kommer den dammsuga ut dem på databaserna också. Så de grejerna finns ju inbyggda och är väldigt lätta att jobba med. Som sagt, fallgroparna är då Microsoft, men det gäller alla backup-system att man måste titta på hur det ser ut. Övriga SQL, jag menar, kör man som vi, Postgre eller någon annan, ja, då får man då jobba med köra en datadump ut, alltså en export till en backup-format som är okej. Okay. För om du bara då backar upp en Postgre-databas idag via files and folders, så kommer det förmodligen inte ha någon fungerande struktur när man försöker återställa den om den var öppen. Hyper-V. Vi har ju Hyper-V och VMware i backupperna. Hyper-V, ska man göra det här snabbare, så brukar man rekommendera att man ska enabla en backup volume checkpoint som gör att Hyper-V hjälper dig att hålla reda på vad som är förändrat i Hyper-V-backupperna eller i Hyper-V-filen sen senaste backuppen. Så går det grymt mycket fortare att köra backupper på Hyper-V-diskar. Max Backup, Managed Online Backup, är Cluster Aware. Och det är alltid någon som ställer frågor på det här. Men Cluster Aware innebär i princip att du behöver backa upp de maskiner som ligger på just den klusterservern just nu. Man kan inte skicka den så att den följer med. Om man har maskiner som flyttar sig mellan massa Hyper-V-hostar, då har man ett litet problem, tänkte jag säga. För då kommer det vara lite jobbigt om de här dyker upp en ny Hyper-V-host varje dag på grund av att man flyttar runt den. Jag tror att det är extremt sällsynt, men jag har en kund som jag pratat med som har Hyper-V helt dynamiskt mode som passar på att flytta runt hostar beroende på den som har server som har lägst belastning. Jag vet inte, är det någon som har jobbat med sådana grejer live någon gång, eller? Det brukar vara grejer som är jättekola att visa upp för Microsoft när de står där och säger, titta, nu flyttar vi runt där, nu har jag ens fyra stora maskiner och så flyttar vi runt på vem som har lägst förbrukning just nu. Men det innebär ju också att det blir jävligt jobbigt att hänga med och hålla koll på de här prylarna. Men det normala är att man slänger in, har man varje fysisk Hyper-V-maskin, så lägger man en backup-klient på och kör backupper, så kommer det här lösas automatiskt normalt. Pre- och post-backup-scripts. Jag sa att det är få grejer vi idag förmodligen kommer att hålla på med massa skript för att starta och stoppa grejer. Men det finns applikationer som i princip kräver att man stoppar ner dem för att kunna backa upp dem. Inte för att backup-programmet ska kunna backa upp dem, men för att databaserna ska vara en sån struktur så att de överhuvudtaget går att återläsa. Och därför så har man den här pre- och post-backup-scripts-funktionaliteten i backuppen. Den här går inte att fjärrstyra. För fjärrkör man det här så kommer man inte att hitta de här inställningarna i backup-motorn. Utan det måste man vara på den lokala maskinen och göra. För att man inte ska få injekta massa konstiga skript i kundmaskiner på remote.
Men i princip så kör man vanliga command line, alltså typ DOS grejer, typ netstop movie service eller netstart en service. Då kan den göra de här grejerna innan ni kör backupperna. Så har man nu ett gammalt ordersystem med någon väldigt konstig databas som man måste stoppa ner för att få den ett visst, den inte ska göra saker under backupperna, så kan man då skicka kommandon för att starta och stoppa såna här grejer eller kör en hold eller vad det nu är för någonting. Och då vet man ju också att då gör den det här det första den gör innan den börjar backupperna, och den startar upp grejerna igen det sista den gör när backupperna är klara. Vi pratar om filtyperna. Som sagt, vad vill man blocka att det inte ska skickas upp för någonting? Det finns ju mycket saker som man kanske inte vill upp, framförallt workstations. Jag tror inte folk sparar massa såna här AVI-filer på sina servrar, om det nu inte är business-ändamål. Rapid recovery. Och här kommer ju lite mer, när folk bara körde backuppen och plockade enskilda liksom foldrar, så jag tar userkatalogen eller jag tar ordersystemet, så var det heller inte så mycket frågor om vad kan den göra mer, det här med virtual disaster recovery och funktioner och så vidare. Men i och med att folk sakta men säkert sakta travar sig över då till det mer avancerade, man kör alltså backup på hela diskar i och med fixed pricing, så har man lite sätt att göra snabba återställningar eller rapid recovery-funktioner i systemet som man kanske inte har tittat på tidigare. Den ena är en lokal VHDX-kopia. Det kan du säga att under preferences i backup-klienten så kan man säga att jag vill ha en backup-kopia av min maskin, server eller workstation. Den ska ligga på den här NASen eller på min sekundära disk eller någonting. Lägg den som en mountbar VHDX. Ta upp den i Hyper-V eller mountar den direkt bara som en disk, och så har du hela maskinen som den såg ut vid senaste backuppen. Det är en ganska enkel grej, men som inte kräver någonting av er, utan man kan bara peka ut, här är sökvägen, lägg den här. Man kan jobba med remote kopia av filer till exempel. Säg att man nu sitter på, man har kunder som har ett ordersystem eller man har miljontals med filer någonting, och de vill att någon har, det ska finnas möjlighet att göra jäkligt snabb återställning på det här. Man vill inte behöva ta ner grejerna. Då kan ni jobba med det här man kallar en recovery console och säga att den här kundens dator, deras bibliotek, mina viktiga dokument vill jag ha på våra NAS stående på kontoret. Så varje gång deras backup är klar så körs en restore och ser till att de här ser identiskt ut i foldrarna. Man kan ha en remote VHDX-kopia, det vill säga en Hyper-V. Det är kopiafil, diskfil av kundens server eller workstation liggande hos sig mot en NAS till exempel. Då kan du mappa upp typ de 10 viktigaste servrarna man behöver backa upp eller hålla koll på, så att jag har en kopia här. Om din server skjuter sig helt, så kan jag ta den här kopian och montera den på en Hyper-V på en Windows 10 Professional på notebook och åka ut till kunden. Så här, varsågod, här är din server är nu den här notebooken. Kör på den här i 3 dagar tills vi har reparerat din dator. Man kan köra remote kopia direkt in i Hyper-V eller VMware. Och det vi kallar cold, det vill säga att den ligger då inte botad, utan den ligger som en standby. Varje gång den kör en backup så påbörjas en restore, och så ser den till att det finns en identisk spegelkopia i typ eran Hyper-V eller VMware, eller kundens Hyper-V eller VMware. Det kan ju vara som så att de har ett sekundärt datacenter där de har sina prylar, eller ett andra kontor, och de säger att det här skulle vilja mounta upp när det skiter sig. Och då ligger man ju då, som sagt, en backup-generation bakom, så att säga, eller man ligger alltid på den senaste backup-kopian. Och man kan alltså i princip ha en remote speglad server, vilket innebär att man har ett motsvarande OS igång på en maskin. Där den sitter och kör in grejerna samtidigt, så att det mer eller mindre bara flyttar en kabel mellan två servrar och säger att okej, nu är din server igång. Just de här super hot standby, bara flytta kabeln, det vet jag inte så många som jobbar med här i Sverige. Visst, vill någon kund betala för att man använder dubbla licenser och en sån maskin är igång, fine. Men just den här att man har en Hyper-V eller VMware-miljö, så tar det egentligen inte längre än 10 minuter, en kvart då, och mounta upp grejerna, konfa upp nya Ethernet-portar, switchar och grejer, och sen se till så att grejerna fungerar. Så det är ju sällan man har behovet av den här supersnabba, det måste vara igång 30 sekunder senare.
Men det kanske finns kunder som vill ha sin webbshop stående så de bara kan liksom med en kommando swappa någonting i switchen så att den byter server eller något sånt där. En fråga här, ja. Närmare, för vi har precis fått också en kund som vill ha den typen av lösningen. Ja. Det är med Hyper-V eller hot-lösningen, men vi planerar faktiskt en hot-lösning. Mm. På grund av att de har så stora mängder data. Mm. De har nästan 5 terabyte i sina servrar. Ja. Och det är därför det är bättre med hot-lösningen än med Hyper-V, tycker vi i alla fall. Men annars så. Som du säger, alltså, man får ju känna själv vad man har för... för och nackdelar så att säga. Jag vet inte om det tar egentligen längre tid. Jag kan inte svara på om det borde, om det ska bli någon skillnad egentligen. Därför att de här, när vi pratar om de här grejerna så pratar vi om att du kör en sån här virtual disaster recovery så att du plockar kundens fysiska server eller en Hyper-V. Men framförallt du kan plocka den fysiska och säga skjut in den som en Hyper-V eller VMware. Så att normalt sett ligger den ju där färdig så att men vill man ha en, alltså, det kostar ju mer för kunden att ha en ny fysisk maskin som behöver ha CPU-kraft och finnas där och göra någonting. Och problemet är att det kräver mycket CPU-kraft också. Hyper-V-alternativet hade varit också att köpa en annan maskin. Ja, ah, ja nej, men sagt, det finns där och det är väl lite så här, man har massa olika funktioner upp till var och en att besluta på vad man vill göra. Så att jag menar, i hot standby-grejen så installerar man en till backup-klient i princip på den här nya maskinen och säger du står i recovery mode. Det vill säga det enda den gör är att den, när den känner av att backupen är klar så börjar den att göra en store. Okay. Så att den vet inte ens om att det här är att den hör ihop med någonting utan den säger bara oh shit, någon säger åt mig att göra en restore på system state och files and folders. Okej, okay. Då gör jag det. Och så att de flesta av de här grejerna körs då med den här recovery-konsol-applikationen. Men just den här hot-funktionen, då installerar man en till klient på maskinen och sätter den i recovery mode helt enkelt. Tittar vi på recovery-konsolen så kan jag ju mappa upp multipla servrar i den här. Jag kan egentligen fylla på den hur mycket jag vill med kundmaskiner. Jag klickar på add. Jag får fylla i mina uppgifter som rör just den här specifika burken. Är det i Max Backup, ja, då får man titta på Max Backup. Så vilken kryptonyckel man valde till exempel och logga in detaljer. Är det i Max Remote Management, då finns det en liten knapp under backupen som heter Request an Encryption Key. Och då får man ut alla uppgifter man behöver för att knacka in den här. När man då får upp den, i det här fallet så kan jag säga att jag vill göra en Virtual Disaster Recovery av den här. Så att jag vill få den som en Hyper-V eller VMware eller VOEDX-fil. Eller så bara pekar jag och säger nej, jag vill bara åt filerna som finns på den här servern. Se till att de finns synkade på det här stället. I det här fallet säger jag Virtual Disaster Recovery, Target, ja, Hyper-V i det här fallet. Vad för grejer ska mountas, kopplas till den här? Ska det vara hela diskarna? Ska det vara vissa saker? Vad ska den heta i min Hyper-V, demodator, någon speciell switch och så vidare. Sen gör den i ordning den. Så säger den okej, okay, yes. Ja, nu ser vi inte här, men den skriver upp i princip hur långt den har kommit och så vidare. När man trycker igång de här. Och sen så mountar den upp min, i det här fallet, en testserver jag hade. Så slängde den in i en Hyper-V på en Windows 10. Så att när den sen är klar så kan jag i princip bara trycka på start i Hyper-V så har jag min testserver. Sen när jag loggar in på testservern kommer en klaga att internetinterfacet ser inte likadant ut och så vidare. Ja, fine. Men det tar inte många minuter eller kanske kräver någon bot till innan man får prylan riktigt upp och run. Därför jag säger det startar på 2-3 minuter men det tar 15 minuter ungefär innan man kan ha något fungerande innan Windows tycker den är nöjd efter att ha vaknat på en ny plattform. Löpande underhåll då, och support. Jag brukar rekommendera att om man nu säljer någon tjänst till kunden och framförallt på lite större servrar så kanske man ska göra någon kontroll av grejerna. Alltså ni kommer ju få en backup-rapport i systemet som säger absolut, backupen är tagna. Men det är inte så dumt att passa på och sälja in i tjänsten till kunden att vi gör backup-kontroller. Vi kommer göra slumpvasfil, slumpvasfolder, kommer vi plocka ut en gång i månaden och göra restore på till något ställe. Och verifiera att det
att vi har hittat rätt, att det är rätt prylar, grejerna går som det ska, vi verkligen får ut prylarna, det är inte något problem med någon diskrypto eller något sånt där. Och i det här så bör man också kolla selekterade data. Därför om ni har valt att jag vill bara det här som ska backas upp, så kan det vara bra att någon, en till person eller att man själv går in och kollar en gång i månaden, så att är jag rätt? Får jag med mig prylarna jag verkligen har sagt till kunden vi ska backa upp? Så jag har inte missat min exchange, eller kunden har lagt till en helt ny folder som vi inte hade selekterat upp, som innehöll deras nya ordersystem eller någonting. By default så är det ju som så att systemet jobbar i bakvänt, det vill säga att du klickar i C-kolon och sen säger att jag vill inte ha recycle bin, så innebär det att den säger att bra, du vill ha C-kolon minus recycle bin, det vill säga kommer en ny folder så läggs den till automatiskt. Men om någon har varit och bara valt ut 5 folder och sagt det här är det jag vill ha, ja, då är det du får. Årsvis är inte dumt att passa på att göra en fullständig restore av servern och se att den går att mounta upp. Om man nu kör med system state och hela rubbet, så kan man ju passa på att köra en sån här virtual disaster recovery via recovery-konsolen till en Hyper-V, se att den mountar, se att den funkar, så att vi verkligen har fått med rätt prylar. Det kan vara bra för kunderna att veta när man väl är där. Och det inkluderar ju också då i Max Backup-miljön där man själv sätter sin kryptonyckel, att man verifierar att man verkligen har kvar sin kryptonyckel och kan använda den. För att det är alltid någon kund per år som ringer mig och säger: hej, kan du fråga supporten om de kan hjälpa mig att få ut min kryptonyckel? Jag säger: nej, ledsen. Din kryptonyckel är din kryptonyckel. Systemet har ingen aning om den. Den är hemlig. Backup-servern har ingen aning om kryptonyckeln heller. Den bara arkiverar backup-datan som du har paketerat den och krypterat den. Så jag tycker det är bra att veta att de som, när kunderna ställer frågor om liksom säkerheten i backupen, är att på backup-servrarna så finns ingen data i okrypterat format. Och backup-servern har i sig inga kryptonyckel till datan som ligger där. Den har ingen aning, för den är bara massa foldrar med konstiga CAB-filer som den ser till att skicka upp. Vad de innehåller, det är upp till backup-klienten att skicka upp. Vad är då vanligaste felen i backupen? Ja, 95% av felen som vi får in frågor på brukar nästan uteslutande gälla programkörningsfel där VSS:erna fallerar. Någonting, system state VSS:en funkar inte, exchangen, Hyper-V:n. Och i de flesta fallen så är detta fel som vi inte kan felsöka, annat än vi kan ge tips till Microsofts support-sidor om hur man löser de olika VSS-problemen. Därför att när det gäller alla Microsoft-produkterna, alltså själva servern, SQL, Exchange, Hyper-V, så är man 100% beroende av att Microsoft ger en, liksom en snapshot-kopia på den lokala VHD-filen och säger: varsågod här, backa upp den här. Får den inte den här kopian, ja, då kan den inte ta backupper heller. Sen finns det typ 5% till, och där är det jättespritt. Varför startar det inte på just den här unika maskinen i det här unika sammanhanget?